Oiê, bem-vindos a mais um vídeo no canal. Hoje eu tô aqui, ó, na beira de um dos canais de Malmö e a gente vai fazer um passeio de barco pelos canais, conhecer um pouco da história da cidade através do canal que é muito famoso e tem por toda a cidade. Tá ali já o nosso barco sendo preparado, as pessoas já estão embarcando e a gente também vai nessa. Coloquei até uma blusa, porque, né, fazer um passeio de barquinho vai fazer um friozinho. Todo mundo já se preparando pra entrar no barquinho. Acho que ela vai bater o sininho. Ah, é tão fofo. För att ni ska höra mig. Anyone who needs information in English, give me a hand. 5 and 10. So we start with the 10, please, if you can come here. Tell me how many you are. Hej, god morgon. Ni har om och ni är två. Två. Ja. Varsågod. Ja. Já estamos instalados no nosso barquinho. Que delícia! Så där. Välkomna ombord, kära vänner. Hör ni mig där nere? Ja, det var bättre för mig. Så välkomna ombord här på den här fantastiska flytande kulturtraditionen som har funnits här i Malmö sedan 1947 är den här båten. Lilla syster från 1949, kapten är lite yngre än så, byter vi ut ibland. Amiga, limpa a câmera de trás. Idag heter kapten Cecilia, jag heter Andrea. Jag ska guida er på den här turen som är 50 minuter ut i hamnen och runt på kanalerna. Det viktigaste ombord idag är att ni alla sitter ner hela tiden. För ni ser hur låga broarna är. Ni vill inte bli av med ert vackra huvud. Håll alla armar och ben och svansar innanför relingen. So, very welcome to you from abroad as well. Wow. Ah. Okay, a small complication. There's a stop out there.
we just can't pass, so we're going to sail another way, and you're going to see most of the things anyway. Yeah, so safety is most important on board here today. You have to keep seated all the time, not stand up by any point, because you saw how low the bridges are, and keep your arms and legs and tails inside the boat. I will take you on a 50-minute tour. We're going to tell you about Malmö today and in the history. And this tradition that we have in Malmö is called runda. It's been here since 1947 without a stop. So if you talk to old people in Malmö, you can often hear them say that they have old photographs being taken up on that bridge. Black and white photos from when they were 6, 7, 8 years old. And it still looks like the same. Det finns fortfarande minnen kvar i stan hos många äldre som åkt rundan. So if you now turn around and look at the entrance, it's quite spectacular. It was the winning prize in an architecture competition some years ago. And today the house belongs to World Maritime University. Så det gamla hamnkontoret som ni såg när vi gled förbi där har blivit tillbyggt med en så fantastisk entré. Och idag är det inte hamnkontor utan World Maritime University som tillhör Malmös universitet. Och så åker vi förbi en av de nya stoltheterna här, Malmö Live med konserthallen här, hotell och konferenscenter. So we're passing by one of our big building projects lately here. It is the new concert house here, the orange building, with hotel and conference center. And the piece of art here want to try to illustrate what music would look like if you could see it. Konstverket här, det ska illustrera hur musik skulle se ut om man hade kunnat se det. Malmö Live har alltså den nya konsertsalen för vår symfoniorkester. Och inte minst intressant i Malmö genom alla tider har varit nallekonserterna, där barn har fått ta sina nallar med sig och gå och lyssna på klassisk musik. Och jag hoppas innerligt att det snart kan bli så igen. Que gostoso, né? The concert hall that we have here. Olha ali, amiga, que de boa. Housing a lot of superstars and beautiful music. But one very funny project that's been running for years and years is the one they have for children, where you can take your teddy with you on a Saturday morning and listen to classical music. Very nice try to teach small kids to listen to classical music. Malmö, eller den lilla byn Malmö, den kan man spåra tillbaka till 1100-talet här. Och då sa man att anledningen till att den här byn började växa var att det fanns så mycket sill i vattnet här. Man sa att det var så mycket sill att man kunde gå ovanpå fisken från Sverige till Danmark, vilket inte var sant naturligtvis. Men sant var att en fiskmarknad började växa, Hansafartygen kom från Tyskland och staden Malmö blev till. Idag har vi 350 000 invånare och 189 olika nationaliteter på
de 350 000 invånarna. Det finns ingen annan stad någonstans i världen som har så många olika nationaliteter på så liten yta som Malmö har. Sen är det märkliga att den största gruppen invandrare är faktiskt danskarna. Och det var också danskarna som byggde det här slottet till oss redan på 1400-talet. Så jag ska berätta mer om senare. So already in the 1400s, this beautiful castle was built here, and that was actually by the Danes. I will tell you more about that later on, because further back in the history, Malmö was actually just a small village called Malmö, and the reason it started to grow was that we have so much fish in our waters here. Yeah. Herring. The Scandinavians are famous for the herring. And the herring was the base for a fish market. Export and import started. The Hanseatic ships came from Germany. And the city grew. Today we have 350,000 citizens. Actually, the 50,000 was born the other week. And on these 350,000, we have 189 different nationalities represented. So there's no other city in the world with that many nationalities on such a small area as Malmö. Although the biggest group of immigrants that we have, that's the Danes. So the interest from the Danish side has been through history and still is today. Historien om Malmö, det är verkligen historien om en stad i förändring. Det har från början varit en riktig industristad, en fabriksstad, en arbetarklassstad. Och inte minst kan man märka det på området där today it's still standing there, it still says capital solid. And sometimes they even call it the crane of A gente cruza aquela ponte todo dia para ir para aula, gente. This era in Malmö that was finished with the closing of clubs. Instead, we have this that you can see on the other side. All these buildings belong to the University of Malmö, and is so important today. Så istället för den industriverksamhet vi har haft här innan har vi alltså istället Malmö universitet som har sin murbyggnad här som är så viktig idag. Här i verkstaden ska man fortsätta bygga ut det som man började bygga på i Västerhamnen år 2000 med bro 01. Bridge here and even an artificial island that will be built. It's going to be quite interesting to see how all these things turn out.
Så, våra danska vänner på andra sidan sundet, som jag nämnde, har då alltid varit intresserade av Skåne. Och de inkomsterna kan ju bli lämpliga om man vill komma över en lägenhet i det här området. Vi har tagit reda på att 115 kvadratmeters lägenhet här kommer kosta 8 miljoner. Jag är inte riktigt säker på vem som ska ha råd att betala det. Men... Så, grejen i det. Danska kungarna som kom hit och byggde det här fantastiska slottet på 1400-talet. De gillade också att bo här. Man hade fantastiska fester, middagar här inne. Och Skåne tillhörde ju Danmark ända till 1658. Då fick vi ta över slottet också. Och vi var tvungna att använda det som en fästning för att försvara oss för danskarnas fortsatta attacker. Jag är glada att det har blivit fredligare nu. Efter det använde vi slottet som ett fängelse. Det var bland annat de tyska krigsfångar som satt där, grävde de första delarna av kanalen. Och det har också och idag är det vårt museum. Den här kustlinjen som går förbi, det här är den konstnärliga kustlinjen. Det är artificiellt. Det har inte funnits från början. Det har gjort mest av kockums. The storms that you see here that we've been sailing along, this is the original coastline of Malmö. The city was not bigger than this before. All the land that we have passed beyond that, that's artificially made. And most of it was made by the Kockums shipyard. Alltså, ni är på fel båt. You're on the wrong boat, obviously. Come on, have a party! Kom igen! Woo! Det här som vi möter, det är flotten. Flotten kan man hyra och fest på, som ni ser. Och ta med egen musikunderhållning. Vi hade inte. So this is called the raft. This is possible to rent, as you can see. And you also get the music entertainment. Não dá pra ver. Absolut det vildaste parket jag sett på flotten. The wildest party I've seen this summer. Otherwise we have quite a lot of funny things happening in the canal. If you would be here, as I have been for 4 or 5 months, most days and weeks, a lot of things is happening. This park area consists of 2 different parks. This is the Castle Park, and then we have the King's Park. And actually, later on, we will sail through a cemetery as well. And the cemetery has been added to the park, so people use it for jogging tours, for picnic. And the other day, there was even a wedding at the cemetery. Så vi är i parkområdet här nu i Malmö. Ibland kallas vi för parkernas stad. Här är Slottsparken. Vi kommer segla genom Kungsparken senare.
faktum är att till och med gamla kyrkogården som vi kommer till så småningom har blivit införlivat i parkerna här. Så nu för tiden så ser man folk som joggar eller har picknick på kyrkogården. Häromdagen var det faktiskt en vigsel mitt bland gravstenarna. Det är de mest intressanta saker jag sett. Här har vi Slottscaféet. This is one of our very popular cafés in Malmö, the Castle Café. And when you're in Sweden, you of course have to take a fika. I hope you all know what the fika is. That is extremely important. That's having a break with a cup of nice Swedish coffee and preferably a cinnamon bun. And this you can have as many times as you want during your working days especially. Even on Friday. As many as you want. Jag måste bara nämna gondolen. Also, I would like to mention the gondola. I'm sorry, we are a little bit stressed on the phone. It's been brought here from Venice and it's possible to rent. Alltså, gondolen här, den kan man hyra av Tarek Taylors bror, Saffer. Och han kommer köra den själv med sin italienska randiga tröja och sin hatt på, så sjunger han italienska visor, så dricker man champagne. Damer och herrar, nästa gång det är bröllopsdag, födelsedag, utgår från att ni vet vad ni ska göra. Kostar 1200 kronor för en timme. Jag har ingen provision, men jag tycker det är fantastiskt att ha sett dem här ute. När solen skiner är det magiskt. So would you här uppe har vi vårt Casino. Ett av Sveriges tre mellan Danmark och Sverige. Och så blev han väldigt impopulär, avsatt. Och så sägs det att han slutade sina dagar på Baltiska havet som pirat. En annan storman som vi haft boende här, statsminister Göran Persson, bodde här uppe i det Gula huset. Sägs att han blev en sån stor man för att han var alldeles för frekvent i falafelkiosken där. So dear friends in Sweden or in Malmö, you can really find all kinds of food in the city. Yeah. This yellow small kiosk is especially lovely for falafel. And we sail it along the Pelly Street. In the beginning of the 1900s, all the rich and wealthy wanted to live here. It was so practical for them when they died. They just moved straight over to the cemetery here. Paradgatan, regementsgatan, är där vi seglar längs med här. Och det var alltså här alla rika och mäktiga ville bo på början av 1900-talet. Nu, kära barn, all kids, you have to look to the left. Du måste titta åt vänster. Och så ska vi se om vi ser några djur. Is there any animals? Can you look closely? Kan vi titta nära? Ser ni något djur som sitter på trappan där? Är det någon som ser ett djur? Ja, alltså en katt. Ser ni fler katter? Ja, hur många katter kan det finnas? Var det 3? Ja, 3 katter. Katter. 4 katter. 4. Är det något mer? 5 katter. Yes, vi har 5 katter. De sitter här för att hålla människor sällskap när man väntar. En konstnär som heter Ola Krantz
som har ställt dem där. The cats have been placed que ele fez? Eu não vi. Eu não entendi. and one has to keep people company when they wait for someone. This is a very popular meeting place today at the heart of the city center. Vi åker alltså precis genom hjärtat av Malmö, södertull. Och det här är ett av de populäraste mötesplatserna på trappan här. Nästa bro, vi ska under en lägsta bron på den här turen, så jag vill be er vara uppmärksamma. Det är också där vi har flest spindlar i taket. Of the canal, the swan family. There's also a child here somewhere. Oh, he's over there. As a matter of fact, they've been living here for generations, and it's so typical because these birds are very Que passeio incrível, gente. Que privilégio. Que privilégio, meu Deus. I think he's gonna... So, they raise kids and the kids, they can really be aggressive actually. Yeah. And sometimes when one of the swan dies, the other one just give up and lay down and die as well. Svanarna här som har gått här i generationer i kanalen föds alltid en ny, jag höll på att säga kalv, det menar jag naturligtvis inte, en ny svan varje år. De är otroligt trofasta och monogama. De väljer en partner tidigt i livet och så bor de tillsammans hela livet. De vaktar äggen, de fostrar sitt barn eller sina barn. Och till och med bodde hos en dam i Schweiz en gång som berättade för mig att bland hennes svanar hände det ofta att om en i paret dog så la sig den andra ner och dog också. Då ville de inte fortsätta. Då ska vi titta på något annat. Uppe i den här bron är det märkliga krokar. Och först skulle man kunna tro att det är Lundans tax-free body shop. Take a look here in the roof on the hooks here. It's not the body shop tax-free. Nobody got a beer? That was a bit slow of you. So, why are there hooks in the roof of the bridge? It's quite an interesting question. Det här med krokar i broar, det förekommer lite här och där i Sverige. Och det är ett lämning som finns kvar sedan kalla krigets dagar. När vi var så rädda för den stora farliga ryssen. Tänkte oss att vi skulle bli invaderade. Då fäste man krokar i broar på det här viset för man skulle kunna hänga upp dynamit. Om de skulle komma då skulle vi spränga alla broarna i luften och hindra dem från att komma in i stadskärnorna. So the hooks, they have been, at least in this bridge, and you can find them in many other bridges in Sweden, since the time after Second World War, when we were very afraid of enemies that would come and eventually invade our country. So hooks were placed in bridge to fasten dynamite. If then an enemy would come, we would blow the bridges and stop them from entering the city centers everywhere.
upp härifrån och så hela vägen längs med kanalen ner till parken. Här hittar man Malmös ursprungliga huvudgata, Adelgatan. Och efter huset som håller på att bli renoverat som är inkastat, rakt in där hittar man också de äldsta stenhusen i Malmö i kvarteret Sankt Gertrud. So one leg out from here and then following the canal, you will find the old original main street of Malmö, Adelgatan. It's going all the way down to the park area where we were. And right in between these houses you will find also the oldest stone houses from the 1500s. And the area is called St. Gertrud. St. Gertrud was very interesting. She was the patron of travelers. So, of course, as a tourist, you have to take a walk here. You're definitely gonna be blessed by St. Gertrud. So, St. Gertrud, som kvarteren heter. Que a gente tem que passear aqui, porque aqui é bom lugar para você aproveitar, relaxar e conhecer realmente as ruas de Malmö, né? É esse lado aqui. Och uppleva feelingen av Sankt Gertrud. Tá acabando, amiga. Så kan man cykla, det gör man på andra sidan här. Och här är en ny cykelväg som går hela vägen till vår grannstad, universitetsstaden Lund. 19 kilometer, det tar en timme att cykla dit. Så kan man ta cykeln på tåget tillbaka. So here on the other side, if you don't enjoy walking on the historical main street, you can make a beautiful biking tour all the way from here to our neighbor city, the university city of Lund. Then you can bring the bike back on the train. Närmar vi oss slutet på vår tur här. Nästa bro är den 22 på turen. Och Cecilia och jag, vi tackar er för att ni har åkt med oss här idag på rundan. Upprätthållit traditionen ytterligare en timme. Och vi ber er framförallt att ni sitter kvar i båten tills vi har ankrat ordentligt. Och håller armar och ben innanför relingen. So this was the 22nd bridge and we reached the end of our tour, and Captain Cecilia and I would like to thank you for using your time with us here on the canal, and also ask you to please keep seated until we reach the complete stop. Keep your arms and legs and tails inside the boat. Lindo nossa viagem, amiga. Och jag tänkte väl att jag delar ut det historiska provet nu då med 59 frågor har vi där. Och när ni har svarat alla rätt där då så kan ni en och en lämna båten. Och ja, om ni inte kan det då så kan ni få åka med några extra varv. Vi har några som åker här under burken, de har varit där. En del har varit där sedan 1998. Acabou nosso passeio, gente. Foi lindo, né? I'm going to hand out the historical test to you now. It's only 59 questions. When you're ready with those, we feed them with cinnamon buns. Dear friends, have a beautiful afternoon. Ha en underbar eftermiddag. Passeio incrível, tô todo descabelado porque tá ventando um pouco, mas sensacional. Eu amei participar, amei mostrar pra vocês e espero que vocês tenham gostado. Um beijo e até o próximo vídeo.